Og der var det jo så, at vi ligesom synes, at døgnrytmelyset, det kunne faktisk noget på 3 parametre. Det kunne være med til at skabe den der hyggelige ramme, når man sætter det gule lys på, eller det lysrøde lys, eller man nedtoner. Og vi kunne hurtigt lave det akutte, rigtig godt akutlys også, når vi har brug for det. Altså arbejdsmiljøet var også en meget høj prioritering i den her ombygning. Og så havde vi jo døgnrytmelyset, som så ligesom kunne underbygge det, at jordemødre jo arbejder 24/7. Så på den måde, så var det egentlig, et kinderæg. Den hjalp på alle 3 visioner, vi havde. På den her fødestue, der har vi muligheden for at inddele lyset på 2 niveauer. Og typisk så vil det være heromme, hvor vi prøver sådan lidt den der hyggerolige stemning, at vi kører enten det beroligende lys på, eller hyggelyset, som skaber en stemning og et hyggeligt rum. Og inde ved siden af, der har vi, hvor at man jo selvfølgelig kan tilføje de samme belysningsgrader, men også giver et godt arbejdslys med, hvis vi sætter aktivitetslyset på, eller det mere akutte lys, at jamen, der er mulighed for at stå ved diverse arbejdsstationer, eller gøre noget praktisk omkring patienterne selvfølgelig. Fødslen er jo det der med at skabe trygge rum, og det er da altså noget nemmere, når man kan dæmpe lyset og sætte nogle farvestemninger på, og lave det der rum, som sådan bliver en hel oplevelse for parret på den måde også. Typisk, når vi har en fødende i et kar, som gerne vil føde i et kar, så bruger vi hyggebelysningen heromme i den her lille hule, vi har heromme. Det giver dem noget tryghed, og det giver dem fornemmelsen af, at de måske er derhjemme og kunne være hjemme til en hjemmefødsel. Ligeledes har vi ud over hyggebelysning også den beroligende belysning. Det er lidt mere rosafarvet og skaber lidt mere violette nuancer. Den giver et andet rum, en anden varme, som kan være rigtig, rigtig dejligt og oxytocinfremmende, som vi jo rigtig gerne vil drage gavn af. Det samme gælder så med hyggebelysningen, som har en lidt mere ravfarvede toner, som også har den her oxytocinfremmende effekt. Og det er jo en rigtig god giver på naturens side, vi kan få tilført en fødsel uden nogen medicamenter indblandet, men bare ved lyset. På fødestuen har vi fået tilført en ekstra zonebelysning hen over badekarret, hvor vi har mere klart lys, og det er fordi vi som jordemødre har et behov for at kunne se nuancer i vandet, så vi kan blive klogere på kvindens kulør af fostervand og lige så vel blødningsmængde. I det daglige der giver lyset os nogle muligheder ved at vi aktivt kan gå ind og benytte det. Hvis man har en fødende og en partner og måske også nogle gange en jordmor, der begynder at være lidt træt ud på morgenen, og vi skal lige have noget energi ind i rummet og sådan lige give et løft, jamen så er det, at vi kan lave de her lysskift, så vi får kroppen i omdrejning. Og lige så vel, hvis vi kan mærke, at nu har vi brug for at få kroppen i ro og få hende til at mærke rummet og være til stede i rummet, jamen så er det der, vi kan tone lyset ned. Sådan så at nogle gange lidt fokus med, hvad der sker alle andre steder, jamen det bliver fjernet, fordi nu er det rummet, nu er det lyset, der er her. Ja, vi lavede en undersøgelse i starten af året, hvor vi netop gik ind og snakkede med personalet om, hvad har det gjort for dig-agtigt. Og fik tilbagemeldinger på, jamen de sover bedre efter skiftende vagter, mindre depressions, stresslignende tanker, glæden ved ejerskabet under fødslen, at man kan få lov til at tilføje noget ekstra. Trivsel generelt opleves bedre, efter vi har fået de nye lysfunktioner. Så det er jo en bred vifte af positive tilkendegivelser, der er kommet. Vi har ikke fået nogle negative tilkendegivelser. Der er blevet lavet lidt småjusteringer med lysstyrken og kraften i løbet af døgnet, men ellers så har der været kun positive tilkendegivelser. Overordnet så synes jeg jo, når man laver sådan en stor investering, så er det rart at vide, om det giver det afkast, man havde forventet. Ikke også? Så på den måde, så er der god ræson i at få lavet en evaluering. Og resultaterne var jo bare rigtig gode. Overordnet, så var der jo 98% tilfredshed med lyset. Altså når man spurgte jordemødrene, og det er jo ikke så tit, man får sådan en stor svarprocent. Også at de vil anbefale lyset med samme med 98% til andre. Og de mente, at det bidragede positivt til fødslen. Altså helt op mod 76% mente faktisk det. Så det der med, at man havde noget at gøre med at lave til den fysiske ramme, det var noget, der taler ind i jordmorens måde at arbejde på. Sådan i forhold til hardcore effekter, i forhold til jordmorens søvnrytme og arbejdsliv og sådan, så var der 81%, som angav, at lyset gav mere ro.
Og der var 67%, som angav, at lyset gav mere trivsel, altså bedre trivsel til dem selv. Så det er jo også ret flotte tal, tænker jeg. 51% sagde, at det gav bedre søvn, altså efter en nattevagt, at man var blevet skånet for det blå lys. Det kunne man mærke på sin søvn efterfølgende. 51% oplevede sig mindre trætte, når de var i vagten. Det var dem, vi håbede at få en effekt på, og det var også der, jeg synes, vi har fået en god effekt. Jeg kan mærke det, når jeg har været her i de her vinterperioder her, eller den her mørke tid, vi er gået i møde nu her, der kan jeg mærke, at døgnrytmelyset gør rigtig meget for mig, når jeg går hjem fra arbejde af. At jeg ikke nødvendigvis er... Jo, jeg kan være fysisk træt, fordi der har været travlt på fødegangen, men mentalt er jeg måske ikke så træt i hovedet, fordi at lyset har haft den her døgnrytme. Ja, og lige så vel, hvis man kommer hjem fra kolde vintermorgener og kommer herind, og så møder man lyset hurtigere, end man ville møde lyset ellers. Altså, så man får lyskilden kørt ind, og nu er vi på en arbejdsplads, hvor der jo netop ofte er tonede ruder, så de fødende får deres privatliv, men det gør også bare, at lysindfald er helt anderledes, også om sommeren. Så det, at vi kan få skabt den her varme lys og få den lyskilde, der netop giver noget energi, det er en kæmpe forskel. I forhold til arbejdsmiljøet, der synes jeg, det har været en rigtig, rigtig god investering ind i en gruppe mennesker, som skal arbejde på alle tider af døgnet, og det er bare hårdt for kroppen. Så hvis man bare kan gøre lidt den vej rundt til, at man kommer hjem og får en god nattesøvn og mere udhvilet, når man vågner, så er det jo en rigtig god investering i forhold til arbejdsmiljø. Jeg synes, det var en god proces. Vi har fået al den hjælp, jeg synes, vi har skulle have, og har også oplevet, at det var meget professionelt. Der er jo nogen, der ved rigtig meget om lys, opdager man, når man kommer ind i det her. Det er ikke bare farver, der er rigtig meget i det. Og det synes jeg, vi har fået rigtig meget hjælp til. Det lyset kan, det ved rigtig mange mennesker, men det er jo det der med lige at få det prioriteret. Og det er vi glade for, at vi har fået mulighed for at gøre nu. Det er gået rigtig hurtigt med at få det indarbejdet. Det har været nemt og innovativt for dem at bruge panelerne, og de finder hver især det, sådan de gerne vil, den måde, de sådan skaber rammen for den fødende, så de synes, det har været rart at have de der forskellige muligheder for at lave stemninger. Som jordemoder, så har vi haft en positiv oplevelse med at få døgnbelysning på afdelingen, både inde på fødestuerne, men også ude på vores andre arbejdsområder, såsom, altså, hvor vi skriver vores journaler, men også hvor vi spiser faktisk. Vi har fået nogle gode rammer nu. Vi ved, vores fødselshjælp er i orden, og kvaliteten af det faglige, vi laver, er i orden, men nu har vi også nogle gode rammer at byde vores patienter ind i, eller vores fødende ind i. Og det gør godt. Så det er en god følelse. Det er godt at være sådan en del af det. Det er en investering, vi sådan set har det ret godt med. Den har givet på det hele vejen rundt. Jag heter Jenny Lötberg. Jag har arbetat som sjuksköterska med specialistutbildning i intensivvård och anestesi. De flesta åren sedan jag blev färdig, ungefär 30 år, har jag arbetat med neonatalvård. Min roll som specialistsjuksköterska är att ta hand om familjerna och barnen som vårdas här tillsammans med mitt team som består av undersköterskor, sjuksköterskor och läkare, och det kan vara andra yrkesgrupper också. Vi arbetar mycket tillsammans med familjerna. Föräldrarna är delaktiga i vården av deras barn. Vi har ju alla sorters nyfödda som vårdas här, allt från de mycket för tidigt födda barnen som ju kan vara väldigt små och väga neråt 300 gram och såklart vara väldigt omogna i sina kroppsfunktioner. Och de barnen behöver ju också vårdas i en sån här sluten kuvös de första veckorna. Och sen ända till fullgånget födda barn som har något problem av något slag eller får ett problem under förlossningen som gör att de behöver vårdas på en neonatalavdelning. Man ska inte säga att de är känsliga, men det kan hända saker väldigt fort. Och de kan ju aldrig säga till oss vad som är problemet, utan vi behöver hela tiden felsöka och utvärdera vad kan vara felet. Och det gör vi mycket tillsammans med föräldrarna. Nyfödda barnet brukar man ju säga att det ser ungefär från mammas bröst upp till hennes ansikte. Och att de kanske inte ser så mycket detaljer, utan att det är lite diffusa konturer och skillnad på mörker och ljus och så. Och det för tidigt födda barnet har ännu mer omogna ögon. Ja, vi vårdar ju de absolut minsta patienterna och de absolut sjukaste patienterna
som finns. Så att säga. De är ju väldigt små och väldigt sjuka. Och även lite mindre sjuka då förstås. Så vi vårdar ju även från de svårast sjuka tills de är färdiga att gå hem. Från vecka 22-23 upp till ett halvår. Ja, de är ju väldigt ljuskänsliga. De ska ju leva i magen hos mamma och pappa alltså i 20 veckor till. Så att de ska ju ha dovt ljus och även dova röst. De hör ju och ser, men alltså allt är ju mörkt och liksom varmt och tryggt i mammas mage, och det är ju omgivet av vatten och då blir det ju liksom mörkt och tryggt. Ja, innan var det ju det är ju ett annat ljus och vi behöver ju ljus för att kunna jobba. Så att det var ju ett vanligt ljus som lös i princip lika dygnet runt. Alla tider på dygnet så var det ju samma ljus för att vi behövde ha det att jobba. Sen försökte vi alltid släcka ner att vi hade släckt ner runt patienten, och vi har ju ett kuvöstäcke på kuvösen som skyddar barnet, och kan man inte ha ett kuvöstäcke som skyddar insyn i kuvösen, då har vi ju alltid läckt för och skyddar ögonen för patienten så att inte patienten får det här ljuset rätt in i ögonen. Men det är ju såklart, det blir ju tillfällen när det är svårt att skydda, och med det här ljuset så blir det ju enklare att göra det, eftersom det är bättre för barnen med dygnsrytmljuset än vad det är med det vanliga ljuset. Vi upplever att det är mycket mer anpassat till den här verksamheten och att det har en naturlig övergång mellan dag, kväll och natt som är anpassade till patienterna och föräldrarna. Och även personalen mår bättre av den här belysningen. Man upplever att man har mindre huvudvärk, att man sover bättre efter sitt arbetspass och så vidare. Så vi upplever att det är mycket mer behaglig belysning. Vi har lite olika ljusfunktioner beroende på om det är en sån här intensivvårdssal eller om det är en intermediärvårdsrum eller om det är ett personalutrymme. I personalutrymmena har vi lite starkare ljus medan det är lite mer dämpat här inne. Vi hade faktiskt en sån här IVA-sal som ett provrum en tid innan vi fick installera på hela avdelningen. Så där testade vi, och då fann vi att föräldrarna föredrog det lite mer dämpade ljuset. Sen kan ju patienterna här inne på en IVA-sal vara väldigt kritiskt sjuka, och då ville man ha lite mer dämpad belysning. Utom såklart när man utför arbetsuppgifter så måste man ju tända upp lite grann. Så därför har vi lite mer dämpat dygnsrytmljus här inne. Och sen finns det också två olika som heter lugn och stämning. Den ena är lite gult ljus och den andra är lite rosa ljus. Och det här rosa ljuset är föräldrarna väldigt förtjusta i. De har gärna på det. Och vi försöker informera att det är bra om man i alla fall en tid av dagen har dygnsrytmljuset på, så att man får lite dagsljus på sig. Och sen finns det såklart akutljus om det skulle vara att man befinner sig i en akut situation där man behöver starkt ljus för att se vad man arbetar med. Det är ju det att det är ett mildare ljus om man behöver lite mera ljus, framförallt på dygnets mörkare timmar och behöver mer ljus, så är ju det ljuset snällare mot både mig och framförallt mot barnen. Så är det ljuset mycket snällare än vad det vanliga ljuset är. Och det tycker jag är en stor fördel. Många av personalen upplever att de sover bättre och att de mår bättre i kroppen efter vi har gjort den här installationen. Vi var på en konferens i Stockholm, och det här är ju ganska många år sedan nu, där den handlade om vårdmiljö, ljus och ljud, där Kromavis var med, och vi hade läst om det innan, och vi blev väldigt intresserade att ta reda på mer om den här sortens belysning, och en sak som vi tyckte var bra, att det sker automatiskt. Det är ingenting som var och en behöver trycka på massa knappar eller tycka saker om, utan det förändrar sig på samma sätt hela tiden. Så att det blir lika för alla. Vi har haft ett bra samarbete där vi har fått mycket information
Och Kromaviso har vid ett flertal tillfällen varit här på avdelningen och både pratat med oss i den här arbetsgruppen men också med medarbetarna och undervisat. Det är ju liksom en process när man från att vara helt nybörjare så har man återkommit och berättat flera gånger om hur det fungerar och hur vi ska tänka så att alla är med på banan. Det har känts väldigt viktigt. Och Kromaviso har också funnits för support när vi har önskat det. Vi fick liksom en förståelse för att det här är en möjlig väg att gå, att det här skulle passa oss väldigt bra och att det anpassas efter oss.